För drygt 2 år sedan så stod jag på det här taket och gjorde en video om utdelningsaktier för nybörjare. Och då höjde jag Castellum till skyarna. Och det är några som jag kommer hålla hårt i ganska länge, därför att det de gör är att varje år så höjer de den här utdelningen. Och de har gjort det 22 år i rad. Och det är ju fantastiskt, för att på längre sikt så tjänar jag mer pengar på att äga de här aktierna. Men det som har hänt nu är att räntorna har skjutits upp och Castellum har fått problem. Det betyder att de har gått ut och pausat sin utdelning. Vi hade ju hoppats på att Castellum skulle fortsätta höja den 25 år i rad. Men är det här någonting som är dåligt för aktien och oss aktieägare, att de har dragit in utdelningen? Trots att Castellum har pausat sin utdelning så har jag fortsatt att köpa aktier i företaget. Och du som är medlem vet ju redan om det såklart. Men ska man då köpa aktier i Castellum nu? Jag har dessutom frågat några förvaltare om vad de tycker om Castellum. Så ta fram en god kopp kaffe och sen så går vi igenom de frågorna. Är det då någonting dåligt att Castellum har dragit in sin utdelning? Nej, det behöver det inte vara. Men vi kommer gå in lite mer på det senare. För först tänker jag att vi ska gå igenom vad Castellum gör för någonting. Från Castellums hemsida så kan vi läsa då att de äger kontors- och logistikytor i attraktiva nordiska tillväxtregioner. Castellum är ju ett utav Nordens största fastighetsbolag. De äger ju fastigheter som man hyr ut då till hyresgäster helt enkelt. Fastighetsbolag generellt sett, de kräver ju ofta en hel del belåning då. Att man tar stora lån som man köper hus för och hyr ut då till bra hyresgäster som är tillförlitliga, som man signar liksom långa kontrakt med. Och en intressant bit då med Castellums fastigheter är ju att de är gröna, alltså hållbara. Och Castellum brukar ju då utmärkas som det grönaste fastighetsbolaget i Sverige och till och med i Europa i vissa fall. Men är det då inget dåligt med att utdelningen dras in i Castellum? Jo, man kan ju se det så. Jag ser det dock som någonting positivt. Men först så måste vi gå igenom vad som faktiskt hände. Det blev ju en hel del drama i Castellum. Rutger Arnhult, som var storägare som du kan se här, han blev ju pressad att sälja sina aktier då till Roger Akelius. Där Roger Akelius köpte 40 miljoner aktier ifrån Castellum och blev då storägare. Det var ju nämligen så att Roger Akelius gick ut hårt med en riktig käftsmäll på Rutger Arnhult. Där han sa det att ja, men räntorna kommer bli dubbelt så höga, så Castellum har inte råd att ge utdelning. Det är konkurs som gäller ifall det är fortfarande utdelning. Ja, så det var hårda bud ifrån Roger Akelius och det var ju en storm däromkring. Och nu ser vi ju då att Rutger Arnhult har blivit pressad till att sälja aktier i Castellum. Och nu är det då Akelius som styr över Castellumbolaget. Så vi tänker oss här nu då, att ett företag har 100 kronor, varav man ger ut 5 kronor i utdelning. Det betyder ju att efter man har gett ut utdelningen om 5 kronor så är det bara 95 kronor kvar i företaget. Genom att inte dela ut den här utdelningen om 5 kronor, ja, då har ju företaget 100 kronor istället i kassan att spela med. Och det som har hänt nu, det är ju att räntorna har gått upp så pass mycket att Roger Akelius, han säger att Castellum borde istället ta utdelningspengarna och betala av skulder och dels sälja hus då för att kunna betala av de här obligationslånen som man har och de dyra räntorna som har gått upp så mycket. Räntorna har ju gått upp ganska mycket, vilket betyder att kostnaderna skenar iväg för Castellum. Så det här är ju alltså inget negativt att man pausar utdelningen. Och det är det som jag tycker är så intressant när det kommer till SBB, där istället Ilija Batljan väljer att behålla utdelningen i SBB. Och då är det ju många som spekulerar i att ja, Ilija Batljan kanske behöver utdelningen, precis som Rutger Arnhult gjorde. Han behövde också utdelningen för han tog väldigt stora lån för att investera i Castellum och bli storägare där. Och det är det som jag tycker är intressant. Nu kommer istället Roger Akelius in i Castellum. Han har en stor plånbok, han har ordentligt med cash. Han har gjort väldigt mycket vinst på en del affärer i USA då, som han har haft i dollar, som han istället då valde att flytta till Sverige och köpa Castellum. Och genom att han köper Castellum så indikerar ju det att han tycker att Castellum är det billigaste fastighetsbolaget där ute.
Av den anledningen så har jag köpt mer aktier. Men nu tänker jag att vi ska hoppa in på vad experterna säger. Jag har nämligen fått svar ifrån en förvaltare som jag har mejlat som har Castellum som största innehav i sin fond. Hej Marcus! Castellum är det näst största innehavet i vår fastighetsfond och jag tycker caset har blivit starkare när Akelius kommer in. Det borde kunna lugna obligationsinvesterare och därmed också vara bra för aktieägarna. Här kommer en kort kommentar från fondens årskommentar. Castellum är vårt näst största innehav och har haft ett turbulent år. Det har hänt mycket i bolaget där Akelius-sfären inträtt som huvudägare genom att förvärva 2/3 av tidigare huvudägarens Ruth Granhults aktieinnehav. Det är positivt att Akelius har kommit in i Castellum, som då får en huvudägare med djupa fickor och som har uttryckt att han vill stötta bolaget och försvara bolagets kreditbetyg. Samtidigt agerar Castellum i vår mening helt riktigt i att säkra kreditlinjer och likviditet genom att sälja fastigheter. Bolaget har en spännande fastighetsportfölj som ger högre direktavkastning än många av konkurrenterna. Dessutom prissätts bolaget till en rejäl rabatt på substansvärdet om 50% och på en kassaflödesmultipel på 11. Vi ser detta som ett av de mer attraktiva fastighetsbolagen på börsen just nu. Och just nu när jag spelar in den här videon så har Castellum i år gått upp plus 16%. Så ska man då köpa Castellum är frågan nu? Ja, det är en bra fråga och det är ju någonting som jag inte kan svara på ifall det är rätt att köpa eller inte. Men som jag visade där så min strategi är ju alltid att köpa lite hela tiden i företag som jag tror på, som jag vill ha långsiktigt i min portfölj. Jag kan ju alltså inte ge dig ett svar ifall du ska köpa nu eller inte. Men det jag har sett är ju i alla fall att fastighetsaktier generellt sett har blivit ordentligt nedpressade. Men den här återhämtningen som vi ser nu på börsen bland fastighetsaktier i år, det har väl förmodligen med att göra att marknaden prisar in att vi ser ett slut på räntehöjningar. Det vill säga att räntorna någonstans kanske toppar ur förhoppningsvis. Att vi inte kommer höja så mycket mer i alla fall. Och det är väl därför som fastighetsbolagen har då börjat att återhämta sig. Men sen har vi ju svenska fastighetsbolag också fått sig en liten smäll på fingrarna där man har börjat att sälja av en hel del fastigheter för att kunna återbetala de här obligationslånen, dyra lån och liknande. Men även till exempel Castellum som har pausat sin utdelning. Och jag resonerar i alla fall så här att om Akelius tycker att aktien är billig på 115-120 kronor, ja då är den väl förmodligen det. Men som sagt, lyssna inte på vad jag har att komma med. Jag har haft fel hur många gånger som helst, förlorat jättemycket pengar på börsen. Så det är viktigt att du gör din egen analys och läser på ordentligt själv och inte investera mer pengar än du har råd att förlora. Jag hoppas att du uppskattar den här videon och ifall du gjorde det så tryck gärna på tumme upp och tack så mycket för att du har tittat så ses vi i nästa video. Ha det gött! Ciao!